välkommen till Rostens Garage. Ja, Folkvagnen. Mera små saker. Vi ska måla på lite rostiga grejer här då, med lite sån här roststopp, eller vad heter det? Rostätare från Biltema då. Jag provar då. Jag har kört det förut på några bilar, men jag har aldrig tittat på någon längre tid var det, hur det funkar då. Vi ska börja spraya hjulhus med underredsmassa och liknande grejer. Och pensla på lite sånt och grejer. Och sen har vi ett elsystem som fungerar, men som inte är speciellt snyggt då. Så vi ska reda ut lite kablar i det där liksom. För just nu ser det ut som en italiensk kock har hällt en kastrull med spaghetti över alltihopa då. Så vi ska snygga till det lite och se om vi kan klämma upp det lite och förbättra det lite då. Så häng med får ni se. Här har vi penslat på lite då. Och samma sak under. Det blir ju blå, lila, svart någonting när det börjar torka då, det där. Så att det har ju börjat torka redan då. Sen har vi ju hjulhusen här bak. Där har ju liksom underhusmassan börjat släppa då. Så vi ska ta en stålborste här roterande på borrmaskin och köra då, så att allt sånt här som sitter löst ramlar det ändå. Och sen så ska vi pensla på underhusmassa på ett alltihopa. Jag har en sån där stålborste. Och sen har jag en sån här då som pekar framåt. Och sen är det bara att köra över alla ställen man kommer åt här. Som ni ser så flyger det lite gammal dåligt sittande underhusmassa här. Jag har köpt det här förut en gång då. Jag tänkte så fort, men det var väldigt gammal. Ja. Så jag kör vidare så får ni titta senare då. Vi har ju underhusmassa. Burk. Jag gillar det för att då penslar man ute då. Bekymren är att jag har 10 grader i garaget här och det är inte så lätt att pensla då. Det är stenhårt nästan då. Så jag tar en kastrull med varmvatten och ställt ner det i. Så får det stå där då. Jag ska sätta på lock på det där sen då. Så att inte värmen ångar bort på en gång då. Träver det över någon plastgrej eller så. Ja, och sen så penslar vi in det här i hjulhusen. Nu har vi lagt det här i ett vattenbad då. Och då blir det betydligt mjukare. Vi hade ju alltså kokande vatten då. I kastrullen då. Och så stoppar vi ner burken där i då. Och sen har vi stått den ner en halvtimme kanske då. Med ett hemmagjort lock bestående av lite kartong då. Här har jag penslat på underhusmassa. Det blir ju rätt så tjockt när man penslar då. Har jag haft den stått i vattenbad då, så att den blir... Jag hade ju burken i varmvatten där då. Så att det har gått att pensla. Sen har jag inte penslat ut på skärmen och grejer, och det kommer ju an på att skärmarna ska ju plockas bort då. Och lackas var för sig då, och då kommer jag komma åt... Eller komma åt bättre, jag kommer väl åt det nu med. Men det blir jävligt kladdigt att hålla på. Så därför har jag bara kört upp till skärmen sitter då. Och det har jag gjort på alla 4 hjulhusen här då, för alla 4 skärmarna ska ju tas bort då. Ja, det här får väl duga som
rostskyddsgrejer. Jag har sprutat med sprayburk sen efteråt ett tunt lager ovanpå. Det är alltid något ställe man missar och lite sån grej. Och sprayburken ger ju en mer bättre dimma. Nu blir det väl nästan sista projektet. Det är ju då att titta över det här då. Ja. Och se om vi kan få det här att se lite bättre ut, lite mera ordning ut än alla kablar på varandra va. Ja, så här blev det nu. Det uppstädade elsystemet och lite klammat och grejer. Det ser fortfarande ut som ett halvkaos då, men det är mer hopbuntade stammar nu då. Folk kan ha något väldigt konstigt elsystem, för det verkar ju vara originalkontakter då. Den här jordkabeln som kommer här och borta ifrån och går hit bort, och den går ju kortaste vägen liksom grejer, och den ser inte ut som den skulle vara bytt och liksom grejer, utan det är nog så här som det har sett ut en gång i tiden. Så ja, vi ska plocka tillbaka allting här och göra klart nu då. Ja, så där blev det. Nu fick jag ut den här pappen här framme då. Sen är det ju vänta på våren så vi kan tvätta den här och schamponera den ordentligt och liksom grejer att det är. Ja, och ja. Kromputsmedel i burk. Rostiga navkapslar. Det innebär ju då att projektet i princip, eller det här första delen av projektet kan man väl säga då, är klart. Tanken nu är ju liksom då att rulla ut bilen ur garagen och vänta på våren då. För att besikta sen när det blir något bättre väder då. Men själva meksäsongen med den här bilen är väl klar nu då. Så vi avslutar med att polera navkapslarna, montera navkapslarna och ställa ut den i ett kallgarage då. Så här är då från den här serien med Folkvagnen. Nästa serie är också Folkvagn, fast 10 år äldre. Och vi tar upp den gröna, den har vi ju redan kört ett antal avsnitt på kanalen för länge sedan och liksom grejer. Typ den här startar vi ju 23 april 2022 och den gröna avslutar vi ju då någonstans. När jag köpte den här istället då. Så att häng med på och kolla in nästa Folkvagn. Ja. Den är ju lite annorlunda. Ja, hej då så länge.